strongest man in the planet. If you can beat this man, you will win 1 million bucks. I can fight him. Papa, han är ju jättestor. Och Hönsroman, come up on the ring. Pappa vill ha de där pengarna. Jag måste gå och kissa. Vi kissar sen när pappa kommer tillbaka. Så köper vi glass också. Köp premieobligationer senast den 22 oktober. Du kan vinna 1 miljon och få alltid minst pengarna tillbaka.